Tja, här kommer svar på ytterligare en tittarfråga från berättelsen om det här, vår härliga resa med MyFC. Dagens fråga var egentligen, Niklas, vad tycker du är viktigast, talang eller attityd? Vad ska jag som tränare liksom lägga mest tid på hos våra spelare liksom? Eller vilka spelare ska jag prioritera till och med kanske det var? Är det de som har störst talang eller de som har bäst attityd? Ja, om vi ska börja med att gå igenom vad är talang och attityd, så brukar jag säga att talang, det är någonting som oftast man har medfött med sig genetiskt. Alltså man har en förmåga att göra någonting med ganska liten träning, lite bättre än andra. Det vill säga att jag har en medfödd talang från mina föräldrar att kunna spela lite, lära mig fotboll lite enklare än någon annan. Så jag har kommit mycket längre i min utveckling med ganska liten insats. Eller då attityd, som handlar mycket om hur positiv man kanske är till saker och ting, vilket ofta kan vara hur positiv man är till att träna, hur stark vilja man har att bli bättre, hur pass disciplinerad man är liksom. Jag brukar säga det att de som är här som kommer i tid, förberedd med ett leende på läpparna och gör sitt absolut bästa på varje träning och match, har förmågan dessutom att inte bara hantera medgångar utan också hantera motgångar på ett bra sätt. Ja, det är ett exempel på de som har riktigt bra attityd. Och du frågar liksom, vad ska man prioritera som tränare? Vilka är liksom viktigast? Vad är bäst? Ja, jag brukar använda en enkel graf så här. Om man sätter talang på den och attityd på den, så vill givetvis alla tränare jobba med spelare som har både liksom bra attityd och bra talang. Absolut, det är det man helst vill ha. Och det man inte vill ha, det är de som har då dålig attityd och dålig talang. Men frågan är då liksom, ska man välja de som har god talang men dålig attityd, eller ska man välja de som har inte så hög talang men jäkligt bra attityd? Så brukar min enkla prioritering vara så här, att förutom att det där vill jag ju helst ha givetvis, sen tar jag den där alla dagar i veckan före det där. Och givetvis det där sist. Av den enkla anledningen att de som har en bra attityd, tror jag, över tid kommer bli bättre än de som har stor talang men ganska dålig attityd. Så det som jag som tränare helst vill investera mest tid på, det är den där typen av spelare. För det vet jag, det kan jag göra, bidra väldigt mycket till. Medan här vet jag det är jättesvårt att fixa till någon som har ganska dålig attityd men har jättemycket talang. Det vet jag, det kommer bli ganska svårt. Eller som man brukar säga i näringslivet, hire for attitude and train for skills. Ja, men det är klart det är så i ungdomsfotbollen också. Titta på de som har rätt attityd. Det brukar gå bättre för dem i långa loppet än de som har en dålig attityd. Sen är det ju så att de som har både talangen och attityden, ja, det är kanske högst sannolikt att de kommer lyckas bäst eller vara roligast att jobba med, vilket jag tycker kanske är viktigast. Så det var mitt enkla svar på talang eller attityd. Då väljer jag attityd före talang. Lycka till!